Jag heter Simon Hedlund och jag ska nu svara på lite små frågor om mig själv. Jag vill åka till båda ställena, både Paris och London, och besöka båda två. Så, men jag säger nog Eiffeltornet i Paris, tror jag. Jag har hört väldigt bra om Paris som stad och att det ska vara väldigt, väldigt fint där. Så det hade jag hade nog faktiskt tagit Paris ändå. Podcast, lyssnar alltid på svenska podcast. Antingen när vi åker på resor eller när jag ska gå och lägga mig. Så det får nog bli en podcast. Det är det bästa som får mig att slappna av faktiskt på kvällarna. Då hade jag ju tagit middag med min flickvän. Såklart. Det är hon som får mig att, får mig att leva idag och det är hon som får mig på bra humör. Även om det hade varit coolt att träffa Obama och sådär, men jag hade ändå valt min flickvän. Ja, jag hade nog valt shoppingturen då. Jag och min tjej, ja, vi gillar att gå runt och shoppa och kolla på nya saker och sådär. Så då hade jag ändå valt shoppingtur, tror jag. Även om det är kul att gå på museum ibland också. Som i Berlin hade de mycket museum och sådär. Det var jättekul att kolla på, men... Jag hade nog tagit en shoppingtur. Det var helt vanlig dag. Jag hade nog valt NFL av de här två. Jag gillar att kolla på Super Bowl, även om det verkligen är, om det är sent och sådär. Så har jag ändå försökt få upp det några gånger och kolla på en Super Bowl-final och det är grymt faktiskt. Men jag brukar gå och lägga mig efter pausen, efter de har uppträtt, och så kollar jag score-tabellen i dagen efter och sådär. Det brukar bli för sent annars. Jag älskar båda djuren, men jag har själv en katt, så jag kommer självklart välja en katt. Han var med oss i Berlin och förmodligen, eller jag vill att han ska flytta med till Köpenhamn också, så det kommer bli en katt. Men som sagt, jag älskar hundar också. Den är väldigt enkel för mig. Jag städar hellre, jag gör hellre rent saker än att laga mat. Det brukar vara min flickvän som lagar mat och så står jag och tar hand om köket efteråt och sådär. Så vi brukar dela upp sysselsättningarna med varandra, så det blir perfekt. Ja, jag får väl välja cykel då eftersom jag inte har något körkort än. Så det, men jag åker gärna med någon annan som har bil, absolut. Men om jag själv ska ta mig fram någonstans så får det bli en cykel.